jag som är Katja. Och det är jag som är Olivia. Och det är vi som är Katja och Olivia. Välkomna till säsong 3 av Katja och Olivia takes way out west. Avsnitt 2. Yes. Yes. Och vi tänkte börja, vi är på området nu. Ja, eller vi är snart inne på området. Snart inne. Vi är utanför området, men nära området. Och vi tänkte börja med... Vi ska bli lite snygga. Yeah. Så vi ska få en tatuering. En och du ska hjälpa oss. Yes. Ja. You, feminist as fuck. Mm. För... Och förra året hade vi ju Katja och Olivia här, så vi tänker att vi kör på halsen som vi ja. Brukar. Och Olivia är ju ett unicorn, så det är lite för att hylla dig, tycker jag. Ja, där, exakt. Och jag är ju feminist. As fuck, så det blir en perfekt mix. Ja. Ja, hur gör vi detta då? Ja, jag kan hjälpa till då. Mm. Så, vart vill ni ha? På halsen. Yes. Försök, ja, det sket sig. Men det är ju ändå true unit porn. Det är sant. Och nu går vi in på området. Ja. Ja, det här planerandet då är för att vi spanar. Vi spanar Ruben Östlund, Marcus Krunegård och DJ Carly satt där, men han har stuckit. Ja. Nej, han sitter där fortfarande. Han pratar med någon tjej. Ja. Så nu, men då är frågan, de ser ju lite busy ut, men samtidigt vi kan ju inte våga fråga. Spontana känslan är nej, men vi försöker. Vi gör det bara. Oh my god, jag har aldrig varit så nervös i mitt liv. Alltså jag typ aldrig nervös. Och jag precis, men, jag också nervös. Men det är också bara för att de sitter inborrade. Ja, det är det jag tycker är jobbigt. Det är inte bara så här, tja, det är verkligen så. Hej, men egentligen, alltså egentligen vad har vi, alltså då var de, alltså om ett år, alltså nej. Men alltså, vänta, vad har vi för plan nu? Vi går fram. Vi går bara fram och säger hej. Till båda, eller ska vi välja ut? Nej, vi går fram till båda och bara hej. Vi filmar på vår YouTube-serie tillsammans med Way Out West. Ja. Och vi brukar varje år intervjua, eller ska vi säga så? Nej, vi säger bara hej, vi filmar till vår YouTube-kanal. Till. Ja. Kan ni tänka vara med på en minut på en fråga? Ja. Hej, Olivia. Trevligt. Det här är alltså Katja och Olivias YouTube-serie. Ja. Ja. På Way Out West. Som du har blivit inlurad i. Ja. Och det går faktiskt ut på att vi intervjuar en massa olika kändisar. Så att, hur känns det? Ja, men det är en sån, eller? Ja. Känns det som en ära? Ja, men absolut. Ja. Bra. Ja, men det är bra. Har du haft kul här på festivalen? Mm, det har varit bra. Mm. Vad har du gjort? Jag har varit... Alltså, jag spelar imorgon. Jaha. På Nöjesguiden. Var? Nöjesguiden. Ah, på dagsfesten. Dagsfesten. Och sen på Jack idag. Ja. Och sen på något warehouse. Ah, ja, så du är lite busy, jobbar lite här då? Ja, fast inte idag. Nice. Idag tänkte jag gå på Sampa. Vad tänkte du gå på? Sampa. Aha, vad är det då? Ja, det är en kille från London som är duktig. Jaha, ja. Det kanske är något vi också borde se. Ja, men det kanske vi borde göra. Om Carly säger det så varför inte. Men det här warehouse imorgon, då är det efter Jack idag? Ja. Så det är en svart... Halv 4. Halv fyra. Då börjar vi. Ja. Fan vad kul. Och var ligger det då? Vet inte. Men jag vet inte ännu. Jag har inte fått någon info om det. Ja, det är en sån hemlig grej. Det kommer. Ja, men det är bra. Det är något svart.
Men du, vi har en sista fråga här. Ja. För att vi brukar alltid fråga de här kändisarna, hur känd är man på en skala till, från 1 till 10? Hur känd du tycker du är? Hur känd är du egentligen? Jag tror att jag är någon slags minus. Minus? Minus 2. Ja, men det är ändå ödmjukt sagt. Alltså, vi gick ju ändå fram till dig. Jag har ingen aning. Vi vet ju uppenbarligen vem du är. Ja. Så det är ändå två personer. Ja. Okej, så ni två. Två då? Två. Men du, var hamnar då vi två på skalan, tror du? Nu när du vet vem vi är. Alltså. Nu så blir det ju dubbla det. Det blir 4. Ah! Yes! High five! Så jävla va? Det är bra. Tack för det, Carly. Det var lite snålt kanske. Ja, men det var riktigt. Nej, men det tycker jag. Alltså, ja, men det är rimligt. Oss dubbelt upp för dig. Så ja. Det är rimligt. Det är rimligt. Skitbra. Det är bra. Ja. Men tack för att du ville vara med. Vi ses imorgon på Jackie Dog Warehouse. Ja. Och Nöjesguiden. Ja, och Nöjesguiden. Och Nöjesguiden. Svinbra. Hej då! Tack! Ja, det där gick ju lysande. Japp, så då är det då bara de här Ruben och Max Brunegård kvar. Vårt lockbjatt gick riktigt bra. Han ville vara med direkt. Det är riktigt bra. Men nu är det då bara hur vi gör det här så att inte Carly känner sig. Jag kommer på att det här, vi har ju trasat in oss nu, men det här blir ännu jobbigare att gå fram och fråga. För nu sitter ju Carly och lyssnar nu. Ja, och då är det också så här. Då känner de sig som att de är senare än Carly, för vi valde Carly förr. Så nu har vi trasat in oss i en riktig soppa. Men alltså jag tror typ att vi antingen får vi typ stå här och bara vänta till någon de lyfter på sig. Ja. Eller så får vi typ mingla. Du är lite bättre syn än mig nu. Hur ser det ut bakom? Det ser väldigt, det ser inte exakt som innan. Det är till och med en stol som blockerar den enda ingången som skulle kunna finnas. Vi hittade alltså Felix här från O&O. Nej, förlåt. Jo, men det så heter det nu. Ni kan gå förbi. Ja. Vad, hade du trevligt här på festivalen? Ja. Jag tänkte gå och köpa pizza. Ah, nice. Jag har varit här sedan i förrgår. Förrgår? Det började igår. Nej, jag vet, men vi kom hit förrgår kväll. Så. Aha. Varför kom du så tidigt? Nej, men jag har en kompis som är väldigt stor fan av Frank Ocean. Så att han ville vara där, här på plats i tid. Okay. Hämta ut banden, var redo. Först i kön. Frank Ocean spelade igår kväll, så vill han ha minst ett dygn innan. Ja, men jag kan längst fram vid scenen då. Ja, nej, men han var först i merch-tältet. Är det så? Är det så? Först, ja. Stort fan. Och så han står faktiskt här. Cheers. Ja, kom in här. Vinka. Frank Ocean, största fan. Efter mig då, men ja. Frank Ocean, hear him. Men grät du också till Frank Ocean? För Katja såg jag fälla mitt fällande. Ja, alltså jag grät faktiskt till den här konserten. Vissa låtar har så fin relation till det. Nej, jag fattar. Men det var också de här instrumenten och... Ska vi ställa oss lite mer så att han det är... Han hade en ja, det är jävligt. Men ni kör mer så dans liksom. Ja, dans. Och sen är vi ju redan tre pers liksom, så det blir ju mycket att hålla koll på. Yeah. Vi rör oss väldigt mycket och så. Men gråter tjejerna ofta till era konserter? Ja, det händer nog typ varje gång tror jag. Varje gång? Ja. Va? Kastar de upp trosor och sånt? Har hänt också. Nej. Trosor, BHR. Men skulle du säga att du är liksom Sveriges version kondomer av One Direction? Ja. Alltså, boyband, ja. Absolut. Ja, inte bli grupp. Absolut. Men jag skulle gärna vara världens nya One Direction. Ja, jag fattar. Det är klart, men det kommer. Ja. Men du... En sista fråga. Ja. Vi brukar alltid fråga alla våra kändisar som vi träffar. Mm. Hur kända de tycker de är från skala 1 till 9. Ibland säger vi 10, men 10. Det är fel. Vi brukar faktiskt säga 10, så vi får köra. Men vi brukar säga 9 lika ofta. Ja. Bara är ni som ska säga? Men du ska säga hur känd vad jag du känner. Tycker du är. För det första så hatar jag ordet kändis, eftersom att vem som helst kan vara en kändis för vad som helst nu för tiden. Ja. Så jag vill hellre se mig som en bekant artist. Nej. Nej. Hur känd bekant artist är du? Nej, men så här, hur känd, jag vet inte. I Sverige? Ja. Vad har de andra sagt? Det är ju helt olika. Vi kan ju avsäga att Adam Tensta vill ju läge, han lägger sig på 10 av 10 varje gång. Yeah. Oh, okej. Okay. Så då får du liksom... Han är ändå legend, så jag lägger mig på 9 då. Det är ändå bra. Men då kommer en allra sista avsnittsfrågan. Okay. Var hamnar Katja och Olivia på kändisskalan? Nu vet alltså, vi vilka vi är. Vad ser du för potential? All right, ni... För mig är ni... Sen är jag lite kvar, så ni är en up and coming 7a. Det var faktiskt bra. Ja. Lär av de bästa. Lär er av niorna. Ja, men det var fint. Ni hörde det allihopa. Skiva. Ja.
bra. Ja. Men tack för att du var med. Tack så mycket. Så kul. Ta hand om er allihopa. Ja, du med. Vi ses på festivalen. Eller vi är på festivalen, men... Jag gör det, beställ pizza. Men det är bra inför Ruben nu att vi... Ja, nu får vi flytta oss inte och höra bara. Ja. Nej, precis. Exakt. Så det är en sjua, det är ju faktiskt den näst högsta vi har fått, jättenöjd. Va? Jag är jättenöjd. Ja, för Silvana gav oss en alltså 9,5 förra året. Ja, för hon var fan grym. Men sjua, ja. Vår favoritkändis. Yes, he's back. Oskar Lindros. Känns det bra? Så bra, att du säger de orden. Det är faktiskt så. Vi har ju stalkat upp dig vid ett antal tillfällen. Ja. Din gamla adress. Och när jag skulle äta senast med min mamma typ. Exakt. Vi har precis släppt det avsnittet och du var med i det igen. Så att om du märker några nya följare på Instagram eller så, så måste du kan du tacka oss sen. Det lovar jag att göra. Men du ska spela imorgon. Ja. Ja. Känns det bra? Nej. Jo, det känns jättebra. Jag ska gå och äta nu, så jag, annars kommer jag stå här och supa så kommer jag vara värdelös imorgon. Ja. Men eftersom jag kommer gå hem snart så kommer det bli bra imorgon. Ja. Det är ganska bra. Det är bra. Ja. Då kan man säga att imorgon kväll kommer du då köra lite mer... Lite mer så, ja. Så att om det är så att vi träffar dig efter din spelning så kan vi få en liten utvärdering. Ganska exakt så. Utvärdering av konserten. Det är bra. Men så det här är innan konserten och imorgon försöker vi hitta dig efter konserten. Och hittar vi det inte då så åker vi till din adress då, för den har vi hittat förut. Maria, vi bara hänger runt på Söder och så hittar vi dig. Ja. Vi är ju faktiskt före detta grannar. Just det. Kyrkogatan. Exakt, ja. Och jag bor på Hallandsgatan. Hoppsan sa. Hoppsan sa. Kanske vi kan ta någon slags pizza söndagshänge någon gång. Verkligen, vad heter den? Det är inte mer än... Jag kommer inte ihåg vad den heter, pizzan, men... Men dit ska vi. Det ska vi göra. Hej då. Hej då. Kul. Lycka till imorgon. Det behövs. Vi kommer stå längst fram. Ja. Ja. Hej då. Ja. Yes, det var bra. Äntligen fick lite vi. Lite motgångar. En men, store, ja. Med... Ett stort lyft nu. Lyft. Nu kan vi... Efter regnet kommer solen. Exakt så. Exakt så är det.